Ska jag titta där? Ja. Jag skulle vilja ta upp det här med mötena som Ingrid, vår chef, har ute på våra arbetsplatser. Hon kommer ut och så träffar hon oss där ofta och det är jätteviktigt. Och det är ju inte alltid vi har problem och då har vi förekommit problemet kanske. Eller förebyggt. Och har vi inga problem så pratar vi lite skit eller så pratar vi med våra människor vi jobbar med och fikar ihop med dem. Och jag som ensam handledare uppskattar verkligen detta. Vi anar, vi alltid menar det händer saker. Vi ställer upp när det är vårruset och Skånetrampet och volleybollturnering och, eller någonting annat. Fysisk aktivitet. Det är det där. Vi är bra på att peppa och pusha varandra. Så det är kul. Vår chef Ingrid, hon gör hemma oss och sångas på grillning. Och det var jättekul och jätteuppskattat. Det var alla var med. Jag tror det unika med Anas internat är att vi har dem varannat år. Men även när vi tar vara på varandras kompetenser. På dagordningen i år så hade vi ju en punkt där vi skulle sätta upp målen för 2014. Och vi var iväg på internatet och satt i arbetsgruppen, chef och alla 30 kollegor. Och så fick jag en idé. Jag tänkte ju att ja, men kanske kan man strukturera upp det så här. Jag visade idén till chefen och hon tyckte jättebra, kör på det. Så jag fick pennan i handen och hon gick och satte sig med kollegorna. Och sen försökte jag strukturera upp de gemensamma målen för alla de små verksamheter inom Ana. Och kollegorna tog emot detta jättebra och även det gjorde chefen också. Så jag vill säga att det blev riktigt lyckat. Jag blev väldigt överraskad när jag började på Ana för ett år sedan att mina arbetskollegor är så generösa och de är beredda att ställa upp. Och jag blev inte rädd att komma fram till vem som helst om jag behövde hjälp med någonting. I och med att vi har auskulterat hos varandra i flera år så har det funnits sig naturligt att vi har hoppat in för varandra när det har behövts vikarier i verksamheten. Jag menar att då tar jag av mig hunddagisbyxor och hunddagisjacka och sen tar jag på mig karismakeps och förkläde och kavlar upp armarna och på mig handskarna och sen så kör jag. Det som är bra med det är att man sätter sig in i den andra personalens arbetsuppgifter och arbete. Att få arbeta kreativt med människor och se individer stärkas och egenskaper och nya färdigheter växa fram är definitivt något som jag upplever som ett privilegium. Ett arbete i nära kontakt med många olika individer är dock någonting som ställer stora krav på hög mental närvaro. Att vi är lyhörda, har ett flexibelt bemötande och sinne för improvisation. Sånt som kan påfresta den mentala orken hårt mellan varven. I en arbetsmiljö där vi också möter många olika individer kan det vara svårt att hitta de här naturliga formerna för återhämtning och vila. Och då tänker jag inte bara på det här med hög funktion under resterande delen av en arbetsdag utan också för balansen mellan arbete och fritid. Ja, jag hoppas det framgår av det ni har sett och hört av mina kollegor här innan i filmen att vi trivs på jobbet. Vi är på anpassad arbetsverksamhet. Vi har som uppdrag att hjälpa personer med funktionsnedsättning att hitta en meningsfull sysselsättning.
Och för att vi ska kunna göra det på bästa sätt så tror vi på att se allas insats som en viktig pusselbit i det stora hela. Och att vi ser våra olikheter i arbetsgruppen som en tillgång. Och sen att vi inte tar oss själva på för stort allvar. Med en sån arbetsplats så var inte steget så långt till att ansöka om utmärkelsen till hälsofrämjande arbetsplats. Det gjorde vi och nu har vi vunnit prispengar så att vi alla 30 kan åka till Berlin tillsammans. Kom igen nu då! Ja. Jaha, är det här jag ska vara? Ja, jag har sett den på kontoret några gånger, men visst är den jättefin. Skitbra. Kul det var. Tyvärr så var den i lila. Den var jättefin. Det liknar en sån här tropik. Den är jättefin.